Hur vet man att det är dags att skicka in knivarna för en professionell grundslipning? Ett tips är bland annat när knivarna inte längre blir vassa, när man försöker skärpa upp dem på sitt brynstål eller man använder någon av sina hemmaslipmaskiner. De kanske tillfälligt blir lite vassare, men de blir snabbt slöa igen. Då vet man att det är dags. Man kan också titta på äggen. Det måste ju finnas en grundägg som är slipad för att den ska kunna bli vass. Sen kan man förstås också göra det lilla tomattestet. Och det gör man så här enkelt. Ett stycke tomat. Tomat kan vara lite svårt att skära igenom om man har en slö kniv. Man trycker, man slinter oftast. Man får ta i och såga innan man kommer igenom tomatskinnet. Definitivt dags att skicka in för professionell grundslipning. Tar jag den andra kniven. Den lägger jag bara emot och drar kniven bakåt. Hur enkelt som helst. Vass kniv klarar sig ett tag till. Slö kniv, den skickar vi in direkt. Det jag brukar säga generellt sett, för privatpersoner så bör man skicka in knivarna för professionell grundslipning ungefär 1-2 gånger per år. Vi kockar gör det betydligt oftare.